Äntligen är sommaren här. Så packa bilen och glöm inte Julas temablad Bilglädje. Den innehåller allt du behöver. Och lite till. Hämta den i ditt julavaruhus. Med det här kraftpaketet blir jobbet gjort. Du sparar 300. Och apropå spara, extra bra pris på högklassig motorolja. 399. Praktiskt i sommarvärmen. En rejäl kylbox för endast 298. Jula önskar en skön bilsommar med massor av bilglädje.